chill. Dirty Crowd. Nick was scandaloso. Something cool. Dirty Crowd Entertainment in the building. Dirty Dust. Hey, what are you doing? Hey, snap hey. Man. I'm going. Black Ghost. Dirty Crowd. Ne kom hit för brorsornas skull, men filma mig mannen. Negro Skandalos, vi ska filma videon Can't Stop Us, Dirty Dust, Black Ghost och jag. Så vi håller på att förbereda den här nu. Och jag ska sitta så här med mina logs och här ser ni lite grejer. Ja, men det är väl klart. Lyssna bara på honom där. Gör en fokus på det. Ja, det är så tvärtligt. Fokus på det. Det som vi säger, man, jävla sitter med våran pitbull. Folk säger, vi är vid beslut. När jämna er till marken, förstör att ta bort er. Jag pratar med honom. Det här är Black Ghost. Nej, hej! Vi har väntat på en exklusiv intervju med dig. Den här boken är en guide för hela Sydamerika. Bra bok! Så roligt har man bakom en videoinspelning. You see that shit? Kolla mina bussar! Kolla vad du gör! Jag har min iPhone, du vet, jag kollar igenom alla bilder, du vet, jag har så många bilder på min son. Jag bara, man är fan, man är dirty girl for life. Whatever happens, man. Filma inte mig nu, för att jag ska se dig. Tills om ni har... Pussa mina biceps! Pussa mina biceps! Det är faktiskt inte min, men det ska bli min! Freestyle kanoning, kanoning, eller vad heter det? Ja, freestyle. Vad är det då? De paddlar lite, det är en man som... Octagon! Octagon! Vad vet du, du vänder den här kanoten så här mot. Det känns som att hon följer oss, för hon vet att hon inte vill att... Nu var vi här. Ska ta trappkällan nu. Motherfuckers. Cut. Jag vill ge en shoutout till Dirty Crowd Entertainment. Brorsan här. Nothing Crow Entertainment. Ja, visst. Nej, cool. Vad tycker du om inspelningen idag då? När kommer vi fortsätta? Lyssna, pussa hans biceps. Stark som fan! Dirty Crowd, vi ska börja sån här mystery universe och sånt. Stark som fan! Helt inoljad. Det är bara kärlek här. Un saludo para todos raperos, hipoperos de Sudamérica, Latinoamérica. Todos ustedes saben de dónde yo soy. Boliviano para siempre, sudamericano, haciendo la nueva revolución musicaria. Escuchen esta canción, Can't Stop. Con Negro Escandaloso, Dirty Dust, Black Ghost, Dirty Crowd. Ya vamos a hacer mierda. 2011 es nuestro año, 2012, el fin del mundo. Pero no va a ser el fin, va a ser nomás el nuevo comienzo para todos nosotros. Hip hop revolucionario, hip hop sudamericano. Debe ser that. Negro Escandaloso, afuera.